The fuel of the future. The future of boating. In this 5-episode series, you are invited to follow the journey of the sailing boat Night Train from traditional fuel to electric power. Last time, we saw how the project began. In this episode, we follow the first phase of conversion to electrical power. Before the new technology can be assembled, the old has to be dismantled. Everything is done in the workshop at Nylunds Boathouse in Skuru Harbour, southwest Finland. But how is such a project initiated? And what aspects do you have to take into consideration? Today we meet dockmaster Berndt Huldin and find out. Det här är nog ett stort och omfattande projekt som är nog den här vintersäsongens absolut största enskilda projekt. Vi har reserverat resurser hela den här förvaringssäsongen för enbart det här projektet, för att tanken är ju att vi ska ha det i mål till våren, och båten ska ju köra ganska tidigt på våren. Så att det handlar om en segelbåt som har en stor dieselmotor, en 6-cylinder dieselmotor som ska då ersättas med en elmotor. Och tanken är ju idag att man försöker undvika diesel. Det är ganska känt i världen idag att dieselns framtid börjar vara på nedräkningen, och därför kommer elmotorerna jättestarkt fram. I segelbåtsvärlden i Finland så är man före sin tid kanske med ett sånt här projekt, för det är inte så många. Jag tror det här projektet av den här storleken är kanske tills vidare en av de största i vårt land som genomförs. En elkonvertering gör man så att man tar ut motorn i sin helhet och lämnar kvar propelleraxel från den ursprungliga motorn och monterar fast en elmotor på samma bädd som dieselmotorn varit monterad. Här behövs nog yrkeskunskap från alla håll. Förstås när vi pratar om el så måste ju vara elkunnig personal. Det behövs träsnickare, det behövs mycket glasfiberkunnande för det här projektet. Alla hamnar att göra någonting. Det är så omfattande. Det här projektet görs hos Nylunds Boathouse kanske mycket beroende på det att vi besitter alla de här kunskapsområdena som det behövs för att utföra ett sånt här projekt. Vi har alla faciliteter för den här typens båt. Det är en stor båt, väger 25 ton, nästan 20 meter lång, så kräver ganska mycket utrymme. Plus att det ska också kunna utföras jobb i den. Så allt ska liksom finnas, det ska finnas ändamålsenliga utrymme för det här projektet. Och det har vi här. Det som jag nu då ursprungligen när det här projektet kom på mitt bord började tänka, så är ju det att hinner vi under en sån här säsong utföra det? Har vi resurser? Och hur mycket andra projekt hamnar jag att flytta på? Men som tur så det här projektet kom på mitt bord ganska tidigt på hösten. Så jag har planerat i 2-3 månaders tid, försökt lägga upp tidtabeller för samtliga faser i det här jobbet. Här tycker jag de mest kritiska skedena kan vara, som jag hoppas att de inte är, så är ju tidtabellen. Vi måste försöka hålla tidtabellen. I och med att vi har så kort båtsäsong i Finland så är det jätteviktigt att båten kommer på sjön då som kunden har önskat det. Allas arbetsinsatser, varuleveranser, dylikt är det som är det mest utmanande och sett stor vikt. Vi har ungefär 5-6 underleverantörer involverade i det här projektet. Vissa jobb är så speciella, det behövs speciella verktyg. På det här viset får vi det också att lyckas, och vi har jätteduktiga underleverantörer. Det mest intressanta i det här projektet är ju att för mig personligen att lyckas få det här utfört och att få beställaren, så att säga båtens ägare, att han är nöjd och får det som han har drömt om precis som han vill. Project Night Train continues. We will get to know the company behind the majority of the technology used in the venture, the pioneering Finnish company Ocean Vault. Don't forget to subscribe to Nylunds Boathouse YouTube channel to make sure you do not miss the next episode.